här. Varmt välkomna till Skandinavium och denna jubileumsmatch. 60-årsjubileum är det sedan Västra Frölunda bildade en egen sektion inom Frölunda. Och 20 år sedan Frölunda blev en egen hockeyförening. Och detta ska firas. Ta med hjälp av matchen idag här. Frölunda mot Färjestad. Två stycken i form varande lag, definitivt. Frölunda 5 raka segrar, 15 poäng av 15 möjliga. Och Färjestad ser också väldigt bra ut just nu. Ja, en uppåtgående trend. Man slog Linköping som har haft jätteproblem med senast på hemmaplan. Bröt den trenden. Möter då ett Frölunda som kan slå Färjestads gamla rekord. Om Frölunda tar full pott resten, då får man 119 poäng. Färjestad har rekord på 118. Och den här killen är jag enormt imponerad av. Henrik Henke Lundqvist. Ja, fantastiskt. Det är bara att titta på statistiken. Han står i stort sett varje match. Ska Färjestad ha en möjlighet att vinna här i eftermiddag, tror att Henke kanske måste vara lite down. Att han har stått för mycket matcher på slutet. Annars så ja, kan han återigen vinna en match för Frölunda. Och säger vi om Gerber? Också riktigt stabil och givetvis stor del av att Färjestad har hittat en stabilitet i sitt spel. Man har också sina backar med Kjaer och Surrey. Och när bägge de spelar så då är det stabilt där bak. Nu har Winneborg också, domaren alltså, fått ta på pucken och snacka lite med Jens Karlsson som alltså är den killen med 58 där på ryggen. Som tar Niklas Anderssons plats. Och han fyller inte riktigt ut tröjan, det ska vi säga direkt. Men de har inte så mycket alternativ heller just i Frölunda. Nej, man har ju inte det, va. Och Jens då kommer säkert göra ett och annat som inte kanske Niklas gör med sitt fysiska spel. Så att, vi får se första bytet hur många proppar han delar ut. Då är vi igång alltså i Skandinavium. Och de som hörs allra mest just nu, det är de fyra busslasterna med Färjestad fans från Karlstad och Värmland. Som för övrigt är i kurvan bakom Henke Lundqvist. Och som sagt var, här läggs det ingenting emellan. Det är full satsning redan från början. Ja, det är Jens Karlsson tog Pelle Pressberg, så att både Grönvall och Kjaer har varit ute och markerat på Karlsson. Och Pressberg åker ut och det är riktigt tufft redan första bytet. Och Winneborg trippar Pressberg som ska åka ut och sätta sig. För en high stick. Pressberg tog hand om Jonas Jonsson. Ja, vilket första byte. Det är small ordentligt här. Ja, det. Nej, man vill visa man är beredd och det är härligt att se. In då med Alfredsson, Pebben Axelsson och Louis Eriksson framåt för Frölunda i det här 5-4-läget. Direkt i den första spelminuten alltså här i Skandinavien. Bra spel, Peter Högard trampar runt Kjaer. Kjaer tycker det är plus, men Peter Högård vandrar hela vägen in. Urgaven. Halva Skandinavien tror du har mål. Här gjorde han bra, Högård. Ja, jättebra. Bra fart. Nej, de har gjort det fantastiskt bra den här säsongen i den här linjen. Och stor del är Martin Plus som med sin fart och fläkt har fått med sig de andra två också. Ante Jussi Niemi. 20 ska nog gå på utvisningen. Det var inte mycket till powerplay det här från Frölunda. Nej, det var den sekvensen nu där ja. Högård bröt in som man fick till något. Men man har inte kommit och inte haft möjligheten att sätta upp powerplay än så länge. Tack vare att Färjestad stressar. Man åker skridskor hela tiden och gör det då svårt för Frölunda. Alltså Jenny. Trycks upp i planket och Koivisen som håller fast också. Men inte för länge tycker Winneborg. Och det är Christian Berglund till slut som får ett skott på Lundqvist. Och det hettar till direkt. Ja, jag förstår det, men det, den som startade, har startat allting där, det är Jens Karlsson som tar Pressberg. Nummer 38 i Färjestad, Marcel Jenny. Nummer 23 i Frölunda, Ronny Sundin. Utvisas båda bara 2 minuter roughing. Jenny som för övrigt flyttar hem hos Jürich igen. Ja, enligt ryktena ja. Jag så blir det antingen Klåten eller Rappersvill. Tommy Kallio fanns nere i Färjestadstolen rätt djupt. Surrey. Till Jönsson. Så är det offside. Peter Nordström han in över den blå linjen. Inte helt överens med Linneman Karlsson. 4 minuter, 26 sekunder in i den första perioden, 0-0. Nacken på Peter Nordström. Bra teklat av Jörgen Jönsson. Nordström då alltjämt, 4 spel, 4 mot 4 ytterligare, 45 sekunder.
Peter Nordström tappar den. Alfredsson istället. Daniel Alfredsson. Med sig Pebben som gick rakt på mål. Ja, hade Alfredsson möjligheten faktiskt att lägga ner mot kassen. Ja, han försökte, gjorde en lite svårare grej än vad han hade behövt göra. Slarvigt uppsett från Frölunda, men han vinner tillbaka pucken rätt snabbt när Nordström hamnar i Frölunda-nätet. Alfredsson har ett bra skott. Daniel Alfredsson. Ja, om det inte blir någon NHL-spel och NHL-spelare blir kvar, så Alfredsson känns ju en underbar joker att ha för Frölunda framöver. Absolut, han kommer också bara bli bättre och bättre, men tyvärr, vi vet att det är ett möte som har tillkommit ganska snabbt i idag, så att senare ikväll får vi veta. Men troligtvis så är det sista vi får se av dem idag. Du tror det alltså? Ja, jag tror faktiskt det. Ja. Det är ju dramatiska rubriker. Här är jätteläge i Färjestad. Två gånger om. Den är utanför även andra gången från Jesper Mattsson. Hade ju jätteläge. Och Lundqvist håller den där pucken. Så värdefullt. Ja, där är han säker. Henke Lundqvist. En lite med dålig avslut här. Kolla. Ja, får inte någon riktig träff på första. Henke är bra med klubban och stöter bort den. Sen får han ytterligare en chans här, Mattsson. Vi ser inte på bilden om han får den Henke eller inte, eller om plucken går utanför. Malmökillen Jesper Mattsson alltså. Bröderna Sten inne. Här är Färjestad, här är Oskar. Sten. Emil Kåberg. Det är alltså folkmanskap på isen igen. Utvisade spelarna har kommit in. Och pucken ut över sargen. Rykten är ju nu att spelarna har då godtagit i stort sett vad ägarna ville från början. Alltså att ser vi också en riktig tackning av Joel Lundqvist. Mm. Gå tillbaka till NHL, så det känns som att killarna som vill komma till bordet en gång till och acceptera vad klubbägarna har sagt. Så att det verkar bli en säsong med 28 matcher i NHL, men osvurigt är bäst. Ja, men det är ju ett högt spel sannoliken, både från ägarhåll och spelarhåll, för att det är inte bara NHL, hela idrotten och hockey borta i Nordamerika känns som lever farligt. Ja, absolut. Nu tittar vi på matchen. När rakkedjan inne för Frölunda med Tolsa, Kornberg, Lundqvist. Det smäller ordentligt. Så en liten crosschecking från Skära på Tolsa som inte domaren ser, istället kontringsläge för Färjestad. Christian Berglund. Och så offside, ingen utvisning. Offside. Och Kornberg åker in. Ja, det är väldigt heta känslor. Ja, det är ingen som vill vika så här inte, utan är det någonting hela tiden. Det spelar ingen roll vem det är, så är det en incident. Kornberg 13 mål. Bara får man då säga, om man jämför med fjol så är det ingenting. Ja, har väl inte varit lika bra, men tycker väl att när han var med i landslaget förra veckan att det såg en ljusning, såg lite piggare ut och var faktiskt riktigt bra, så att han kommer nog göra sina mål även i år. Kanske inte lika många, men han kommer göra fler. Pass genom mittzonen den gången. Oerhört intensivt. Ja, hela tiden. Full fart. Lo Eriksson. Ja, det är bra spelat. Alfredsson fanns där, men också ivrigt uppvaktad. Tekan går ner i färgstationen. Drygt 7 minuter, snart 8 minuter in i den första perioden. Alfredsson. Alfredsson, ja visst. Lägger ner det där skottet mot målet. Dock inte på mål. Som lägger bara ut den där pucken. Att åka på för Mike Johnson. Mattsson igen. Bra in mot Höglund. Som fanns där framför Lundqvist, men Johnson fick aldrig fram pucken riktigt ordentligt. Och så är det irriterat igen. Pebben Axson och Janne Grönvall.
Spelet fortsätter och de står nere i Färjestadszonen och snackar. Ja, det är dråpligt. Pebben bara följde. Janne Grönvall hela vägen ner till, till Martin Gerber. Medan spelet fortsatte. Jag undrar vad de pratar om. Och så en utvisning på gång. En Färjestadsspelare är Oskar Sten, Montro. Kul om Lennartson står och pratar med Marcus Winneborg också. Här sitter alltså Oskar Sten. Ja, lite tufft den utvisningen faktiskt på Oskar Sten. 5-4 läge igen då för Frölunda. Förra gången gick den speciellt bra. Peter Högård hade ett läge, men i övrigt så var Färjestad väldigt bra i det numerära underläget. Här har bra fart, Klyss. Och så är offside. Och då, Jonas Esbjörs, han är in över blå linjen där när Peter Högård är på väg in i pucken. Tecknar då precis utanför Färjestadszonen. Balance away. Så Jenny på den gör det riktigt bra. Koivisto han är före. Högard. Niemi lägger ner. Jonas Högman kan ganska lätt lägga, eller Sheldon Sobrey kan ganska lätt lägga ner den där bara. Och tiden går. Inte ett skott på mål. Nej, för Frölunda. Återigen och sen en taskig passning här utav Bäckman och det blir en icing. Försöker ta den och det har börjat bra. Tekning då ner i Frölunda-zonen och samtidigt kommer Oskar Sten in på isen igen och Färjestad är fulltaligt. Jonas Jonsson. Sundin lägger bara ner för Tommy Taljo. Och Jens Karlsson fäller Mats Trygg ner i Färjestadszonen. Vad är vi då? Men återigen, negativt resultat. Frögren lägger bara ut. Frögren igen. Det här med att spela gjorde inte det istället. Frölunda vinner pucken ner i Färjestadszonen. Så får Gerber också göra en insats. Rätt långt mellan gångerna. Ja, det har inte varit någon riktig Frölunda-chans så här länge. Utan, ja, det är intensivt. Absolut. Oerhört kamp här nere på isen i Skandinavien. Inför fullsatta läktare i Skandinavien. Jörgen Jansson. Peter Nordström är först på den pucken. Salo i ryggen. Så Nordström som tappar en handske. Och så får också Henrik Lundqvist. Peter Nordström alltså. Marcel Jenny. Shara. Går runt, får skott också, returen. Kom ett läge när Store Skära gör det på egen hand. Samtidigt så ser vi att Henrik Lundqvist väldigt följsam hade koll på den pucken hela vägen. Så ett skott från Surrey som tar på vägen på en klubba. Ytterligare möjligheter. Mats Rygg. Lundqvist lämnar retur men lyckas ändå slå undan den. Tillräckligt för att Mattias Johansson inte slår ta på den. Riktigt farligt där för Färjestad. Intensivt, Marcel Jenner kommer ut på pucken. Mats Rygg. Han söker bara målet, Mattias Johansson tar över. Är det farligt? Jätteläge, Marcel Jenny. Han heter alltjämt Henrik Lundqvist. Frölunda vänder snabbt. Och här böljer den nu fram och tillbaka. Trampar ut Louis Eriksson, gör det bra! Jörgen Jönsson, men Henrik Lundqvist återigen. Pebben. Mot Surrey. Den vann Surrey.
Och så är det en jätte offside. Men vilken spelsekvens! Ja, det, som det är nu så är det faktiskt Henke som håller kvar Frölunda i matchen. Och här har du Berglund till Jenny. Lundqvist gör sig stor i alla lägen. Jätteläge för Louis Eriksson. Men Martin Garber, han kan han också. Ja, det är två högklassiga målvakter som har inlett matchen. Konstellationen att även när Paulsson kommer tillbaka så vill jag spela. Om det så i den här femman eller i någon annan formation. Soray. Gör Alfredsson riktigt bra. Snappar också pucken. Spelar fenomenalt! Ronny Sundin får ingen riktigt träff på pucken, men vilken passning av Alfredsson! Där visar han varför han är en av världens bästa. Det är kul att se att Frölunda har ju inte så mycket att spela för egentligen. Man har vunnit elitserien och allting här, men man vill ändå visa. Ja, visst. Och det är bra gjort. 0-0 har vi alltså, allt jämt. Stegen går ner i Färjestadszonen. Han lirkar ut den här pucken i Färjestad, kom Peter Nordström. Två Frölunda hitter och det var i alla fall en för mycket. Joel Lundqvist står över. Sami Salo får problem med den där pucken, men kan sprätta vägen till en icing. Nej, de viftar bort den. Varför vet jag inte. Så mycket mer kommer inte att hända, för den första perioden kommer att sluta. Just i detta nu, vi har 0-0 och säger jag. Ja, det är skönt med en paus. Och då är Jonas redo för den andra perioden. Nu är vi klara. Skandinavium, Frölunda Färjestad alltså. 0-0 har vi med oss. Kallio. Testar Garber. Slarvar man Jonas Jonsson. Tar tag i den pucken och Kallio får den också, men Grönvall snabbt ut i det. Bara till just Janne Grönvall. Jonsson och Kallio kommer inte riktigt överens. Stället här har Pressberg. Pressberg hinner den. Det spelar riktigt bra. Janne Grönvall med avslutet, men det träffar inte ens mål. Nej, Janne som fortfarande väntar på sitt första mål för säsongen. Mm. 0-3 har han i statistiken för offside. Alfredsson trampar in i Färjestadszonen. Ja, men det var ett bra läge. Fint av Pelle Pressberg där. Här. Till avslutet där Grönvall. Här då Frölundas 55a. Christian Bäckman lägger ner Gerber till Lo Eriksson, spelar in framför kassen, men där fanns bara Färjestad spelare, vet hur det är för Karlstad-jäget. Till en icing. Ja, det är ju så, det vet vi också om senare. Slutspelet blir så blir det ju ändå tätare, va? Så att det är lika bra att man tar tillbara på de chanserna redan nu. Peter Högvard. Radekaner är före på den. Det är också hjälpt av Kalle Sten ut på pucken. Emil Kåberg. Oskar Sten spelar det till brorsan Kalle. Vilket mål! Vilket mål! Det är ett brödrasamarbete när det är som allra bäst. Brorsan Oskar tar in pucken här. Ser Kalle där borta. Och ett underbart avslut. Ja, det är rätt upp på vattenflaskan här, så att är bra gjort. Henke hinner inte komma ut och bli så där stor som man brukar vara. Och därmed har vi matchens första mål alltså, Kalle Sten för Färjestad. 0-1 och nu är det bra fart där uppe i Färjestadklacken. Ja, det förstår jag. Ska vi se då.
vad Frölunda har för replik på detta. Joel Lundqvist lägger bara ner, men Para är först på den. Ja, nu är det öppet lite åt bägge håll här. Jens Karlsson, Tommy Kallio med skridskon, men över. Kallio igen. Alavara. Martin Gerber, blockering, andrum. Ja, nu var det en lång sekvens med böljande spel. Chans åt bägge håll. Bra tekat av Särsta igen. Jesper Mattsson. Soray. Mike Jonsson inte fast den här pucken istället för honom. Nej, ändå inte. Höglund. Det är Mike Jonsson som skjuter så hela klubban går sönder. Och att byta. Skott Frögren utanpå. Han. Ja, det är ingen mattning i spelet i alla fall. Nej, definitivt inte, utan det är lika bra som i första, men vi har också lite mer målchanser. Mm. Färjestad jobbar oerhört intensivt nere i egen zon. Och vinner också här Mattias Johansson. Blir hoppakad av Daniel Alfredsson. 2 minuter ute i båset. Och jag finns inget att diskutera. Man ser att man gärna vill vinna den här matchen. Men här ser vi då hockeyn och det finns ingenting att diskutera. Martin Plus, Bonnie Sundin, Peter Högard och Koivis står inne för Frölunda. Ronny Sundin får ut pucken direkt. Jönsson hittar också Jönsson. Jörgen Jönsson med Peter Högard är tät där på Jönsson. Och så är det offside. Offside. Det vinner Borg. Ja, Lilly som har signat ett nytt kontrakt. Stämmer bra det. Fortsätter att pendla. Bojkoner i Höllviken. Familjen. Frölunda då i spel 4-5 alltså. Gör man bra. Ja, bra gjort av nummer 19, Jari Tolson. Ja, Tolson igen. Slarvet där av Jesper Mattsson. Ger bort den på egen blå linje. Och Frölunda fortsätter att hålla i pucken. Och sekunderna går. Bara minuten kvar. Och utvisningen av Daniel Alfredsson. Här ska vi se då om Färjestad kan skapa någonting. Bra passning av Skära. Upp på bladet på Mike Johnson. Jesper Mattsson snabbt över Jonas Höglund. Och Jonas Jonsson får ut den där också. Bra utav Frölunda här i spel 4-5. Färjestad får inte alls till det. Det är samma här. Frölunda är fruktansvärt aggressiva. Man överbelastar och sätter ett jättetryck på motståndaren. Då kommer man ändå in i zonen, men Frölunda kan rensa. Ut pucken igen och bara 10 sekunder kvar på utvisningen av Alfredsson. Peter Nordström har med sig både Jönsson och Pressberg. Nordström! Bra skott där. Högt var den, men räddas av Lundqvist. Frölunda åter föttar in. Där kommer en puck upp mot Alfredsson just, men då tur att Radekammer fanns där. Kunde lindra att den pucken gick fram till Alfredsson. Nej, det är svårt. I spel 5-4 för bägge lagen. Ja, bägge lagen är riktigt, riktigt bra. Så att, Alfredsson bra där. Skott! Kebben Axelsson. Oj, vad han tog i. Återigen, fenomenal passning av Alfredsson. Sundin hämtar puck. Och vi står till en icing. Icing. Fosterland. Tekning ner i Frölunda-zonen. Tar samman av just Frölunda. Utan en finländare, Sami Salo. Och skär. Han flyttar på Esbjörn som om det vore en ingenting.
väldigt efter i fortsättning från bägge håll. Det är svårt att ta sig igenom mittzon på ett bra sätt. Ja, man är rädd om mittzon också. Bägge lagen är rädda om det. Att... Skära! Släpper den Kåberg! Skära igen! Och så är det en utvisning. Men plocken från Lundqvist applåderas. Där. Och Kalle Sten. Från Christian Bäckman alltså. 2 minuter och ytterligare då. 5-4 läge för Färjestad. Färjestads första problem var inte speciellt bra. Samma uppställning för Färjestad förutom att Christian Berglund är istället för Emil Kåberg. Jönsson. Står in i mål. Nordström stod där. Benskydd. Berglund, vilken passning till Pressberg och vilken räddning av Lundqvist! Ja, det är makalöst. Mera Färjestad. Berglund fastnar på Niemi. Ja, det är en ruggig räddning av Lundqvist. Och så är det irriterat när Christian Berglund är uppe och jabbar. Det är 57 sekunder kvar i spel i numerärt överläge. Det blir den kvittas den här utvisningen, så det är 5-4 fortsatt vis. Flyttar man också ut tekningen i mittzon. Mike Jansson. Mattsson ser ut. Sheldon Soray läge. Som vi ser. Bra möjlighet. Soray ruskar lite på huvudet. Bra läge där han fick. 40 sekunder kvar på utvisningen. Och Christian Bäckman. Man ser som jagar på den för Skära. Kallio också där. Frölunda åter fulltagning. Det är spel 5-5. Men pucken går till Icing. Lundqvist räddade, definitivt. Ja. Frögren skott, så långt upp i nätet bakom Lundqvist och Frölunda målet. Drygt halvvägs in alltså i den andra perioden, 0-1. Färjestad leder, Kalle Sten målskytt på passning från lillebrorsan Oskar. Sami Salo. Christian Bäckman. Pigga ben, de har suttit 2 minuter i utvisningsbåset. Alfredsson stoppar den pucken, gör det bra. Lo Eriksson, men ut med pucken. Här är Grönvall. Här finns det ytor. Här finns det ytor. Kåberg fram till Oskar Sten. Ja, de här kretsar riktigt bra. Bröderna Sten och Emil Kåberg. Ja, mycket bra. Och så är det en Färjestadsutvisning, en avvaktande. Höghard, Lundqvist på väg ut för att få in en utspelare till. Ja, det gör han bra, Peter Höghard. Riktigt bra. Skott ut utsidan där utav Koivis då. Det är inte slut än, finns fortfarande läge. Gerber räddar 2-3 gånger om. Och det är inte slut än. Fortfarande avvaktande utvisning och slagsmål också. Riktigt slagsmål in i Färjestadszonen och nu blåser väl ändå Winneborg. Han gör det. Emil Kåberg tillsammans med Jonas Esbjörs i en intern uppgörelse. Och så Gerber där också. Och Kara. Samtidigt. Ja, Kåberg har nog spelat färdigt. Ja, det har han. Emil Kåberg har spelat färdigt. Det är alldeles klart. Esbjörs måste väl få samma resa, va? Nej, Esbjörs sitter där borta i utvisningsbåset nämligen. Här ser vi Höghard som gör det här riktigt bra när han får in pucken i zonen också och får till det här trycket. Och då har Frölunda alltså 6 spelare på isen. Och här har ni möjligheterna. Martin Plus. Kahnberg där, Höghard där. Och där ser vi då Esbjörs och Kåberg. I alla fall 5-4 på isen just nu. Och då blir det väl det i 3 minuter då innan Sara kom in. Ja, den rullar en kvittning. Den rullar på 5 minuter klockan där uppe nämligen. Och det är så förvånande lite grann. Ja. Ska se här. Här kommer Bäckman fall. Ska titta på spelet nu i alla fall. Ska vi se om vi kan reda ut det här med utvisningen och vad det innebär på isen. Men 5-4 läge alltså. Och enligt
sekretariatet är det 5 minuters spel 5 och 4 alltså. Jag får inte ihop det riktigt. Nej, jag får inte ihop det. Nej, det spelar ingen roll. Bäckman. För Frölunda lägger bara på kassen. Gerber håller den pucken. Nu är det väldigt infekterat. Jag pekade igenom Frölunda, Bäckman. Och Sami Salo väljer istället Kornberg. Kolsa. Kornberg. Joel Lundqvist framför kassen, Kornberg. Tar hjälp av Tolsa. Sami Salo, returen, ligger fortfarande fri. Men Kornberg knuffas undan, det är snyggt av Jörgen Jönsson där. Här Kornberg, till Tolsa. Till sen vi ser situationen här. Smittar Salo. Och här. Där ser ni, Jörgen Jönsson stoppar Kornberg. Och Marcus Winneborg. Det är inte lätt att få låning på de där pojkarna som är där ute nu med adrenalinkickar. Soray undan bara. Alfonsson. Kallio. Ett skott längs med sargkanten. Alfonsson. Ja, det är mycket skickligt spelat till Ronny Sundin som inte får träff på pucken dock. Sundin framför kassen alltså. Alfredsson gick lite väl fort där. Peter Nordström frästar Henrik Lundqvist. 2 minuter, ja. Ja. Frölunda biter sig fast återigen nere i färjestationen. Kommer Kallio. Alfredsson, Sundin! Ronny Sundin! Och vilket jubel! Alfredsson skjuter och returen. Det är bara raka inne för Sundin. Ja, det här också. Han är väldigt stark där också, Sundin. Han har Grönvall som gör allt och lite till för att förhindra det, men... Och Alfredssons adelsmärke, oerhört snabbt det kommer det här skottet. Teckning ner i färgstationen. Och där har Jörgen Jönsson tar hand om den tekningen och pucken ut ur färjestationen. 2 minuter alldeles strax kvar i powerplay-situationen här efter de här utvisningarna. Pucken ut ur zonen. Remi Kåber har spelat färdigt. Här har ni Schara som alltså kommit in på isen igen efter sin 2-minutare. Det har varit ganska tänkbart i och med att det har varit så mycket kamp, så att ju mer spelare du använder, desto bättre är det på laget. Vi får se här hur man drar. Sami Salo får ett läge. Salo! Gerber tappar pucken, men ingen Frölunda spelare där bakom. Vacker av Mattias Johansson. Johansson! Och då räddar Lundqvist utan att veta om det. Ja, också mycket bra utav Mattias Johansson här i prestation. Martin Plus. Kevin Axelsson, eller Högard, till Koivisto. Högard igen. 20 sekunder kvar på utvisningen. Martin Plus. Koivisto. Bra skott, mycket trafik där framför Gerber. Högard, bra spelat. Martin Plus. Sökte Alfredsson, väldigt vackert tänkt. Sundin klarar den. Alfredsson. Ja, det är vackert spelat till Peter Högholm, men återigen så stänger han luckan där mellan benen, Martin Gerber. Som lägger de där lite annorlunda puckarna. Kornberg tar hand om den pucken efter tekningen. Snabb på skridskorna, snabb i klubban, snabb i huvudet, Kornberg. Koivisto, eller Niemi tar över. Hatar på bortaplan, älskar på hemmaplan. Mike Johnson, Jesper Mattsson. Johnson igen. Listigt. Färgsta läge här. Slutskedet av den andra perioden. Får man till ett avslut? Ja, det får man. Men Lundqvist med på det också. Ja, vi pustar ut igen efter hon nu gjort en riktigt intensiv.
och laddad. Andra period och målet där från Kalle Sten var det först efter 2:23 av den här perioden. Och här Sundins kvittering efter 14:57. Det var de två målen som... Det är de mål som oss även då, hör du? Även då, det är bara matcherna i Karlstad som Frölunda har en klar övervikt, som du sa, 4-0 och 5-1. Jönsson in i zonen, utvisar på gång, skott, Janne Grönvall får inte mål den gången heller, Grönvall som alltså jagar sitt första mål. Och så powerplay redan. Just det, Jonas Jonsson nämligen här, 2 minuter efter den fällningen av Jörgen Jönsson. Jonas Jonsson, 2 minuters utvisning. Jonsson utvisas 2 minuter och hockeytiden 15 sekunder. Bra pekat av Pebben och Alfredsson kan lägga undan. Som sagt, det kan vara den sista perioden vi ser av NHL-proffsen här i den svenska elitserien, så sug på karamellen om ryktet nu stämmer, och det är mycket som pekar i den riktningen, så känns det just nu. Ja, tyvärr. Det är bra. Fem sekunder kvar på utvisningen bara av Jonas Jonsson. Mattias Johansson testar. Men skott som ja, både Lundqvist och Garber ser, de går inte in. Nej, inte som målvakterna spelar idag, utan de är alldeles för fokuserade på uppgiften. Färjestad plockar inte in Per Bäcker, utan i det här bytet spelar Jesper Mattsson. Han var lite ute på forwards här alltså. Emil Kåber alltså matchar upp i den andra perioden. Alavaras som Frölunda alltså har blivit fulltaligt igen efter Jonas Jonssons utvisning. Alfredsson har något så nära att den har studsat fram till Pebben Axelsson framför kassen, men här kommer stället Färjestad. Hammer! Där är Sten. Söter brorsan Oskar som på pucken här. Sans med Jesper Mattsson alltså just nu, bröderna Sten. Alfredsson för Frölunda. Så är Parra där. Lou Eriksson. Nere framför Garber. En Färjestad vänder. Läge. Skott Mattias Johansson. 2 gånger om. Över för andra gången. Joel Lundqvist. Ja, bra aktion där utav Joel. Och Garber lite överspelad. Tolsa sökte Joel Lundqvist. Fanberg. De snabba dragningarna. Här spelar de bra. Dragkedjan. Bra spelat. Sami Salo tappar pucken. Fanberg vinner tillbaka. Tolsa, Lundqvist. Fanberg fanns där bakom. Ja, bra tänkt. Nu snurrar de ordentligt. Ja, mycket bra gör de. Tolsa. Högard. En blindpass där som Kalle Sten tog hand om. Offside. Ja, lite mer Frölunda ändå. Ja, de har tagit ett litet grepp här i början. Och bytet tidigare här med Kvarnberg, Lundqvist och Tolsa var riktigt, riktigt bra. Det var som Linus Lund sa, man flyttar puck snabbt. Man hjälper varandra, man rör på fötterna. Då är det svårt att få grepp på motståndarna. Mm. Det gäller att sortera egen zon, hålla koll på sin gubbe, hålla dem på utsidan. Jonsson här nu med Alfredsson och Pebben kan vi notera. I Frölunda. Offside. Bra pekar då Jonsson. Och just då lägger ner. Färra på problem. Tappar pucken, Pebben tar hand om den. Ah, han är bra, Farra. Han är otroligt svår att ta sig förbi. Ja, han har en fantastisk räckvidd och balans i allt han gör också. Alfredsson hade skottläget men väntade in Grönvall. Det skulle han inte ha gjort. Johnson kommer ut med pucken, går på mål också, gör det riktigt bra. Färg in framför Lundqvist som ändå håller tätt.
Fyra mot tre. Kaljo kvar på isen, är dragkärnan på väg in också. Lo Eriksson tar tillbaka pucken ifrån Marcel Jenny. Bra jobbat av Lo Eriksson, Drunge. Ante Josiniemi, hans klubba går. Mattias Johansson kan vända. Johnson lägger bara ner för att åka och byta. Så är dragkärnan in igen, Tolsa. Bra spelat, Kahnberg. Fantastiskt bra spel. Ja, mycket bra. Nu är elitserieläget just nu. Såg ni där också i bild. Så att den här veckan, träningsveckan, har gjort de här unga killarna gott. Men inte Lundqvist, utan plus inne med Kahnberg och Tolls här. Man snurrar lite för underlaget just nu på centersidan. Tolsa, Grönvall i väg. Sundin. Till en icing. Ja, nu är det lite tillknäppt här igen. Och vill Frölunda ha Färjestads rekord så måste man ta tre poäng. Man fortfarande vill ha en möjlighet. Jätteläge för Pressberg. Som vispar till... Nej, Oskar Sten var det förresten. Oskar Sten var det. Så det är lite gurgel efter avblåsningen där. Här ser ni. Jönsson. Och så Oskar Sten med läget, men Henrik Lundqvist. Och tar på den där pucken till slut. Tekningen då nere i Frölunda-zonen. Frölunda vinner väldigt mycket tekningar just nu. Björsson Kull, ingen åtgärd från domare Vinneborg. Högård först på den pucken. Plus. Poivisto. Tog lite för lång tid på sig där. Frölunda kan börja från början och ser en utvisning. En avvaktande sådan. En avvaktande utvisning. Som hela Skandinavien såg. Plus domare Vinneborg. En avvaktande utvisning, alltså en ytterligare utespelare kommit in för Frölunda. Vi får se om man kan utnyttja det. Nej, nu blåser domare Vinneborg ganska snabbt faktiskt i det läget. Och det vill Oskar Sten, va? Ja, Oskar Sten. Här ser ni varför. Får plus i ryggen. Och så slår han klubban i ryggen. På Martin Plus. Avslutade förra perioden väldigt bra i powerplay för Frölunda. Får vi se om de har bibehållit det. Okej, om Hamlon kan man också få grepp om pucken ändå inte. Sheldon Soray kan slå undan. Soray igen, bara undan. Alfredsson. Tar in pucken väldigt bra, Martin Plus. Men Gerber är i vägen. Hårda bud för Färjestad, för Nordström ska ut också. Han blir så irriterad på sig själv. Kolla den räddningen. Ja, det är helt... Det är sjukt. Alfredsson med fart. In i zonen. Alfredsson, Martin Plus. Martin Plus. Christian Bäckman. Zami Zali. Bäckman. Salo utanför. Och returen. Mattias Johansson får inte ut den. Martin Plus tar hand om pucken. Sami Salo. Fräsande skott utanför. Mera Frölunda. 10 sekunder kvar alldeles strax på utvisningen av Oskar Sten. Alfredsson. Nu är det tryck från Frölunda. Alfredsson. Salo. Bäckman. Nej, det går inte för långsamt nu för Frölunda. Martin Plus längs med mållinjen, men inte bort. Och så åker Schara ut! Och nu är Färjestadspelaren tokiga på Vinneborg. Och det kokar här inne. Ja. Kavajen vibrerar.
Titta här. Där. Klockren teckning av plus till Poivisto. Alpesson. 5-3 ytterligare. 50 sekunder. Pebben får läget men träffar inte pucken riktigt. Utanför. Soray får han undan pucken. Ja, han får det. Koivisto lyckas inte stoppa. Mattias Johansson kanske får undan ytterligare. Färjestad får, eller Frölunda får börja om igen. Alfredsson. Tar in pucken. 20 sekunder kvar bara. Alldeles strax. Bäckman. Martin Plus. Pebben framför kassen. Alfredsson där borta. Här kommer Koivisto till Alfredsson. Kommer för nära. Tittar Plus! Titta här på passningen av Daniel Alfredsson. Det är läckert. Ja, det är strålande. Det är mycket, mycket vackert. Och ytterligare en assistpoäng för Daniel Alfredsson hade även fram till Ronny Sundins 1-1 mål. Här nu 2-1 för Frölunda. Martin Plus alltså. Så Skära får fortsatt sitta kvar där ute i utvisningsbåset. Men ska ha sällskap av en spelare till. Och Mattias Johansson åker sätter sig där borta faktiskt. Det gör han. Ja. Det förstår jag inte heller varför han sitter där som... väldigt svårt att förstå. Men okej, så är det i alla fall. Nu är vi igång igen. 5-4 alltså för Frölunda. Har precis tagit del med 2-1. Jonas Jonsson. Kallio. Jonsson igen. Kahnberg är inne nu med Jonsson och Kallio. Bra spelat. Mitt i slottet står den där, Jonas Jonsson. Kallio. Hittar Jonas Jonsson, gör inte det. Kahnberg ställer till Ronny Sundin som skjuter direkt. Koivisto, lurigt, retur. Men undan av Jörgen Jönsson. Martin Plus. Grönvall och Högård har kämpat framför. Och underbart spelat. Martin Plus till Sami Salo som inte träffar mål. Nej, det är likadant i tidiga 5-3. Salo hade många bra skott men inget att träffa mål. Salo igen då. Ja, då är det möjligt här nu för Färjestad. Här är ju möjligheten nu för Färjestad. Ja, det är en jättemöjlighet. Så att, ja, det är en gyllene chans. Kära släpper det till Lundqvist. Blåser Vinnerborg för någonting. Men han tog hjälmen, det är därför. Ja. Och det ska han göra domaren, så att, helt korrekt. Här ser vi skottet igen från Skära. Det har varit dragning på 50-50. Sen också att det började poppa in lite slutresultat från övriga matcher den här omgången. Det ska få dem sen efter matchen självklart. Färjestad kan komma in i Frölundzonen på ett bra sätt. Höglund. Ja, gör det riktigt bra. Kommer sig över också. Mike Johnson fanns vid andra stolpen men fick inte till avslutet. Höglund. Kara. Sheldon Soray. För styrning. Listigt spelat. Höglund styr den där. Kara kliver fram. Och nu är det väldigt trångt framför Lundqvist. Soray. Och Martin Plus ben. Men inte slutet. Jesper Mattsson i backposition och så undan av Frölunda. Vi får se om man plockar ut Gerber för att få till en kvittering här i slutet. Kalle Sten. Vill få till en tekning nere i zonen. Mira Färjestad. Kalle Sten. Radikamer kommer fram. Mål!
är nog, ja, möjligtvis, om inte med i armhålan på honom. Ja, armhålan, jag tror det. Radek Hamer alltså. Kvitterar. Det är till sluten. 1.08 kvar alltså av perioden. Grattis, Töjra. Får inte ut pucken här. Ställer läge Pebben. Skott. Från Koivusten, men det går inte fram. 20 sekunder kvar. Oh! Pebben! Går inte till avslutet när Garby släpper returen. Här istället en snabb kontringsläge. Christian Berglund kommer hela vägen fram. Och får till ett avslut också. Mycket bra Berglund. Och 10 sekunder kvar. 19.50 och Tekning nere i Frölunda-zonen. Det finns fortfarande möjlighet. Tekning offensiv zon. Du vinner Teket. Ett snabb pass. Skott. Frölunda ut med pucken och en förlängning väntar. Efter en fantastiskt bra elitseriematch i ishockey. Då är det förlängning. 4 spelare på isen från vardera lag och 5 minuter gäller nu alltså. Kalle Sten. Jonas av Alkesson. Jonas Jonsson. Ja, söker tillbaka mot Alkesson där, men Radek Hamer var i vägen. Fällons och Ray då för Färjestad. Bra spel fram till Kahnberg. Bra fart. Han vet Joel Lundqvist också. Kahnberg. Och så inte förbi Skara. Ja, det var Grönvall. Bra utav Grönvall. Har kartlagt hur motståndaren brukar göra. Höglund. Skottet går inte fram. Grönvall igen. Använde Garber. Det är mycket missat. 2-1 läge Nordström tillsammans med Pelle Pressberg. Pressberg till Nordström. Nordström! En kanonräddning igen av Lundqvist. Ja, det är magnifikt. Han har mardrömmar Nordström nu på hela Lundqvist. 2 frilägen. Och bra avslut. Ja. Men ack. Alfredsson. Ronny Sundin. Pressberg. Får han till ett avslut? Nej, ändå inte. Och så Marcel Jenny. Till ett avslut med via Frölunda klubba upp i nätet. Tekning ska det bli. Alavara. Kommer Kallio. Kallio. Jonas Jonsson fanns där framför Gerber, men fick pucken lite för sent. Sorry. Jonas Jonsson är en liten uppgörelse med Kallio tannan pucken. Koivisto. Bra spelat! Jonas Jonsson sökte Alavara, men fick ändå en chans. Ja, lite osjälvisk där, men bara redan utav Gerber. Irriterad Jonsson åker in i båset. Här kommer Pebben. Kallio. Koivisto. I baken på Pebben. Men då jagar ett vinstmål här, men det blir nog inga fler mål i den här matchen. Nej, en match som kommer att sluta oavgjort. Och det känns lite skönt någonstans, för att bägge lagen har gett allt den här matchen verkligen. Ja, precis. Det är bara att lyfta på hatten. Det är bara att lyfta på hatten. Alla har tömt sig maximalt där ute.